Jag tänkte egentligen sluta som kock. Bestämde mig för att ge den sista chans och ta en sommar på Gotland. Då blev jag förälskad i den där ön, så då bestämde jag för att flytta dit på heltid. Jag har ju väldigt mycket fokus på producenterna och bönderna som är runt omkring mig. Jag jobbar ju väldigt mycket med gotländska råvaror som jag tycker är bland de bästa vi har. Gotland är ju liksom Sveriges skafferi. När jag får se råvaran, där börjar det ju hända någonting. Hur ska jag tillaga den här? Hur ska jag smaksätta den? Vad kommer den gå tillsammans med? Det skulle betyda jättemycket att vinna årets kock. Det öppnar så många dörrar. Nu vill jag också liksom bli den här mentorn och se till att de som är yngre har bra förutsättningar och utvecklas. Och ge dem verktyg och möjligheter till att komma vidare och göra sin grej till slut. Jag är självklart en tävlingsmänniska. Målet är alltid att vinna när man ställer upp en tävling. Jag ska göra allt vad jag kan för att ta hem årets kock.